Vilka är Smiley Faces? Ja, vi ska kunna nöja oss med det enkla. Vi ska kunna vara företaget som bara installerar kaffemaskiner eller levererar frukt. Men istället beskriver vi oss som ett pausmanagementföretag. Vi leder, utvecklar och samordnar så våra kunder får en chans till en paus och välbehövlig återhämtning. Vad är det som gör oss unika? Ja, i min värld får det bli 5 punkter. Det första är att vi precis som våra kunder tar pausen på fullaste allvar. Det andra är vårt engagemang och brinnande intresse i värdekedjans beståndsdelar och alla dess aktörer. För det tredje så nöjer vi oss aldrig med det lilla, vilket aldrig våra kunder ska behöva göra heller. Det fjärde, det är vårt miljöengagemang, där vi tacksamt ser att vi blir kopierade av våra konkurrenter, men det går alldeles för långsamt. Den femte och sista punkten, det är naturligtvis vår värdegrund och att vi älskar glada kunder. Smiling Faces by Smiling Faces. Och det kan ingen kopiera.